Hej, välkommen. Hur kan jag hjälpa dig? Jag tänkte om ni har tid till klippning. Åh, tyvärr är alla upptagna just nu. Men jag har en ny anställd. Han är bäst. Du kommer vara jättenöjd. Är du säker? Ja, tro mig. Ja, vi får se. Kör. Ja. Allan! Vad händer? Är det du? Det är jag, bror. Ska du klippa mig? Bror, TikTok-karriären den skett sig, men jag har nytt karriärval och jag lovar dig. Du kommer vara den nöjdaste kunden jag haft idag. Bror, jag tror inte, men jag litar. Jalla, kör. Lita på mig. Kör. Lita på mig. Så, broder. Vad tycker du? Hur ser det ut? Berätta lite. Min bror, valla, jag var inte beredd på det där snyggt alltså. Mm. Eld. Kung är du. Jag sa till dig, bror. Jag sa till dig. Tror jag kommer ha en karriär nu? 100% min bror. Tjå allihopa och välkomna. Idag sitter jag här med Norrköpings egna sångfågel. Nämligen Rami Bazi. Tjå min broder. Min broder. Hur mår du? Det är bara bra. Själv, bror. Bara bra. Det är fett kul att ha dig här. Tack så mycket, bror. Det är kul att få se dig. Berätta, hur började du med musiken? Det började med att jag och min pappa, vi sjöng mycket tillsammans. Sen 2019 fick jag släppa min första svenska låt. Från början ville jag inte sjunga svenska, men jag och min bror, vi pratade lite tillsammans. Vi blev så här, vi kör på svenska också. Och sen gick det, ja, det gick bra. Vi körde bara. Så du sa det här, du vill inte börja med svenska. Syrianska? Det var mycket syrianska, assyriska, turkiska. Det var allt möjligt. Så du kan alla dessa språk? Alla språk, bror. Wow. Och det är från min pappa. Han sjunger allt. Så det var så det började. Sen vi gav svenska en chans och det gick bra. Det gick ju skitbra ju. Du snackade om din farsa. Jag har sett han flera gånger på din TikTok. Folk älskar ju honom. De bara, vad är det för skön farsa du sitter och sjunger med? Exakt. Berätta lite om honom. Hur fick han dig in i musikvärlden? Så min pappa sjunger ju sen alltså, länge tillbaka. Han var en artist i Irak. Så ja, men det blev så automatiskt att jag började också sjunga mycket. Mm. Och ja, sen det blev så en gång jag ville ha ut en grej på TikTok. Folk gillade det. Så vi fortsatte bara. Så vi kollar på dina senaste släpp. Väldigt många collabs. Vi har sett 1044 med Dano. Ricky Rich, Bambina. Stort grattis på den. Och sen min favorit utav dessa tre. Dembele med Gaboro. Hur var det att jobba med det här? Det är lite, ni både syrianer. Är ni syrianer? Båda asyr, syrianer. Du är asyr? Ja, och han är syrian. Han är syrian. Hur lärde ni känna varandra? Jag och Gaboro, vi är barndomsvänner. Mm. Han började nu med musiken och ni ser alla vad han har gjort. Och jag vet vad som kommer komma. Den här killen är helt, han är sjuk alltså. Som människa, Gaboro, han är guld. Men som han sa i intervjun du hade med han, trampade han på tårna. Vad var inspirationen för låten Dembele? Liksom, hur kom ni på idén? Hur tänkte ni, ej, vi kör en låt tillsammans? Okej, det är din barndomsvän. Mm. När kände du, ej, okej, jag vill göra en låt med honom? Bror, alltså, vi var tillsammans i studion. Vi fick höra ett beat från Tsino och det var där det började. Det gick jättesnabbt faktiskt. Han tog sin hårda del, du vet, rap, så körde jag lite musik, du vet, mer orientaliskt. Och det blev bara bra. Direkt, vi kände direkt den här, den kommer göra sig. Du snackar om orientalist. Mm. Du hämtar väldigt mycket. Alltså jag känner att du är en av rapparna som hämtar Mellanöstern till Sverige. Exakt. Förstår du vad jag menar? Exakt. Är det många som har sagt så? Det är mycket så. Det är på grund som jag sa om att jag sjunger mycket på, tills nu, mycket på arabiska, turkiska, allt möjligt. Så det blir mycket. Vi kör lite därifrån också. Mm. Ja, folk gillar det så vi fortsätter. Hur lärde du dig sjunga? Alltså gick det så här, sånglektionen när du var barn eller? Nej bro, helt ärligt, sånglektionen är min pappa kan jag säga. Okej, okay, alltså, det är så. Hör ni min pappa direkt, du kommer att förstå. Det här är sånglektionen. Det var mycket, han rättade mig, jag brukade rätta han också. Det var så det började. Han bara, han kan sjunga. Mm. För det var mycket, han sjöng och jag sa till han, där gör du fel. Det här är så här. Så han blev, han kommer sjunga. Han kommer bli artist. Så det blev så. Så Bazi familjen. Mm. Det är din pappa. Din fotbollsspelare som bror. Mm. Han har nyss signat till Dalkurd. Exakt. Berätta lite om familjen. Alltså utanför farsan då. Marre, min bror, han spelar ju fotboll. Mm. Som många vet. Han hjälper mig också jättemycket med musiken. Så utan han skulle inte vara svenska. Så det var ju jag och han som pratade och kom till att det är bäst att börja med svenska också. Så han är lite så här som en manager. Exakt, han är min manager. Hur är det att ha så här, sin bror som manager? Bror, jag tror att det är det bästa man kan ha. Alltså, tänk dig, jag och min bror, alltså, vi jobbar tillsammans, det kan inte bli bättre. Så nej, men det känns jättebra. Och, ja.
Om vi kollar så här. Han sjunger inte. Nej. Han har gått fotbollsinriktningen. Mm. Det är väldigt vanligt, flesta går fotbollsinriktningen. Har du hänt, alltså, har du spelat fotboll eller varit intresserad att gå samma väg som honom? Jag har spelat fotboll, bror, och jag har varit nära att bli bättre än honom också. Det är så? Ja, 100%. Okay, wow. Men det handlar om att ta tag i det och vilja. Och det är exakt det han ville. Han ville verkligen satsa på det. Jag var mer chill, så här, jag går till träningen. Så det blev inte av. Det var mer fokus på musiken. Men varför har du mer kärlek för musik? Alltså, vad är så speciellt med musiken? Nej, men det, alltså, när jag sjunger, bror, jag blir så här, jag mår bra. Som jag sa, när jag sjunger med min pappa, det är en helt annan känsla. Mm. Det går inte att beskriva, helt ärligt. Alltså, är det någon slags meditation? Exakt. Det är det? Exakt, så känner jag. Så det är Norrköping du kommer från? Exakt. Norrköping, samma stad som Gaborå kommer från. Exakt. Ni har vuxit upp tillsammans. Hur är uppväxten i Norrköping? Bror, Norrköping, det är en underbar stad. Alltså, alla håller ihop. Det är mycket support därifrån. Mm. Det är så här, släpper någon låt, alla supportar. Det är mycket kärlek. Speciellt så, från så här, syrianer. Exakt. Vi håller ihop och det gillar jag jättemycket. Därför vill jag vara där. Du vill alltså, till och med när du når alla dina mål och drömmar, skitrig. Ja, just nu känner jag verkligen. Ja, jag känner verkligen Norrköping. Det är värsta reklamen för Norrköping. Ja, jag gillar Norrköping. En fråga jag har. I Sverige är det jättevanligt att artister, de känner att de måste rappa om kriminalitet för att komma långt. Men du är en av artisterna som inte har gjort det. Mm. Varför? Har du aldrig gjort en låt där du tänkte, ej, vet du, jag ska snacka om såna här grejer? Bror, alltså, jag har alltid varit så här. Jag sjunger om det som jag tycker är rätt. Jag vill inte sjunga om andra saker. Det har alltid varit så. Och det är så jag kommer fortsätta. Jag ser kärleken och så. Har du någonsin testat rappa? Bror, vi har testat. Vi har testat lite. Men jag känner inte det är min grej. Det är klart alltid man ska ta in lite, tycker jag, rapp. Jag tycker det blir jättefett. Men det är mer sjunga. Ja. Det kan hända att man kommer komma några släpp där. Kommer kanske komma in lite mer rap. Men annars är det mycket sjunga. 2022, det blev ju ditt alltså, genombrott. Vi har haft så många stora låtar och du börjar komma in till den stora scenen. Mm. Hur känns det att äntligen bli hörd av så många lyssnare? Ja, men jag blir jätteglad. Det är jättekul. Det är exakt det vi ville, bror. Att vi skulle höras. Vi började ju mycket med först. Det var mycket lugn musik och så. Och då fick jag faktiskt utskällning av min bror. Han sa, Rami, nu måste vi komma in lite mer nattklubb vibes. Du vet, så här, mer dans och så. Så disco. Ja, disco, exakt. Ja. Så vi kom in i det och det har blivit jättebra. Vi kör bara nu. Berätta om din grind. Alltså, vad är ditt tankesätt? Like, vart ser du dig själv om 10 år? Vart är Rami Bas innan han är 45 år? Har han fru och barn eller är han i lyx Dubai? Vart är du? Bro, helt ärligt, jag har inte tänkt så långt. Jag kommer fortsätta med det jag gör. Fortsätta bara försöka släppa bättre och bättre musik. Det som händer så ändrar jag. Men vårt mål är toppen. Ja. Men utanför Sverige, vi går ut och... Okej, men vi säger så här. Drömlivet. Ja. Vad är dröm? Är det en mansion i Dubai? Like, vad Norrköping. Okay, ja. Nej, men bror, jag fattar. Jag förstår vad du menar. Det är alltså... Det är klart, alla vill leva ett bra liv. Alltså, så länge det är ett bra liv, jag lever ett bra liv. Familj och så. Mm. För mig det räcker. Jag vill höra, hur är det att skapa en låt? Vi säger så här, Sino, han kommer, han hämtar ett beat. Vad är processen? Först jag brukar låta, jag vet att Sino, han kan sin grej. Mm. Så jag brukar säga till honom, gör ditt beat. Så brukar jag vara mycket top line. Vad så, är en top line? Top line, mycket där du nynnar till låten, kommer in med någon melodi. Mm. Typ, alltså att du kommer in med någon. Typ hon sa hon ville stanna. Okay. Så sen kommer in med något, alltså något catchigt. Alltså texten ska vara något catchigt som folk ska kunna sjunga med i låtarna. När det kommer till tjejer, en grön flagga hos en tjej och en röd flagga. Vad är något som verkligen påtänder dig och något som verkligen avtänder dig? Okej, men grön flagga, familjekär skulle jag säga. Det är viktigt. Sen röd flagga, hon har fila skor. Är det så? Jag skojar, bror. Vad är din favoritlåt som du har släppt och den du ogillar mest? Min favorit skulle jag säga Dembele. Okay, det förstår jag. Den favorit och den jag ogillar mest är... Alltså egentligen gillar jag alla mina låtar, men de första låten jag släppte, alltså det är inte just en låt, det är mer det sättet jag sjöng och så, det är mer lugnt. Jag gillar mer nu hype-låtar. De gamla låtarna, de får gå in och lyssna. Så kommande låtar, vad kan vi förvänta från Rami Bazi? Berätta, album, singel, vad händer? Bro, det kommer komma singlar. Jag har många nu som jag har gjort. Den senaste nu som vi kommer släppa nu heter Zlatan.
Och okay. Då är det några från Norge också som är med. Det kommer bli fett, ni kommer gilla den. Bror, jag kan inte hämta hit dig och du säger något sånt här. Du måste sjunga den. Jag kan sjunga lite kort. Akustiskt, jalla. Jag känner mig som Zlatan, ale, ale, ale. Skjuter mål från Alba Matan, ale, ale, ale. Vi skallar dem som snackar, ale, ale, ale. Nu jag hoppas att du fattar, ale, ale, ale. Wow! Riktigt fett, min broder. Och när släpps den här låten? Den här släpps inom en månad, nu snart. Okay. Snart. Jag vill bara säga, var redo. Det kommer komma bra släpp, ni kommer gilla det. Så idag har vi varit här i Salong Sax tillsammans med min broder Rami Bazi, direkt från Norrköping. Och du släpper Zlatan snart. Exakt, min bror. Runt hörnet, så koll på den. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så hörs vi nästa gång. Jalla.